Programmet presenteras av Tightlast, Prov V1 och Prov V1X. Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Äntligen måndag, Tea Party är här. Vi ska prata VM-silver, arga gamla gubbar, kortbyxor, första särspelet i liv. Var det? Jag har ingen aning, men Dustin Johnson vann i varje fall. Och ska vi göra med en härlig panel, Marcus Sundlöf, Henrik Norlén, välkommen hit. Tack så mycket. Tack. Så vi börjar med grattis till Köln-segern. Tackar. Haninge GK, Vincent Norman, Kotte Broberg, de hade ju möjligheten att vara med. Ja, det hade de, men de vågar väl inte någonting. Exakt. Nej. Tydligen någon som är PGA-tour klar i gänget. Ja. Men stark den, ja. Ja, absolut. Jag spelar bra. Haninge ändå en idrottsklubb. Får jag fråga, då var det på nya slingarna, alltså KM? Ja, precis. Så det är nio nya hål. Ja, de gula slingarna. Ja, precis. Mm. Så vi avslutade med den. Så det var ganska speciellt kul igår när man hade satt lite svåra flaggor. Ja. Faktiskt jättekul att spela igår. Hur spelar ni den, ni som kan spela golf? Så här, den här vinkeln med lilla halvögrinen, vad blir det? 10, 11, 12... Det här är bra tv. 10, 13, 14. Ja, men ja, det är ju bara en... Alltså, det är inte så här jätte... Du spelar rakt fram, va? Ja. Jag tror att det är kanske 290 till green eller någonting. Ja. Och så var det alltså helt fel vind. Okej. Så där såg man bara en spoon och en wedge. Ja. Så det var inte roligare än så. Men vilken, men den är häftig ombyggnaden där. Ja. Stort grattis. Det är tungt den, eller hur? Haninge GK? Du, golf någonstans. Ja, men det är ju helt... Det är sitta på den alltså, tavlan. Ja, herregud. Det är stort. Vad är det? Det måste vara hur bra spelare som helst på den här tavlan hela vägen. Ja, absolut. Ja. Alltså, liksom, förutom Vincent och Kotte så vi har ju massa andra bra spelare också. Jo, jag vet. Så... Ja, absolut. Det är bra. Ja, starkt. Ja, väldigt bra. Stort grattis. Ja, Henke Norlén då. Jag har inte vunnit någon KM. Det är putt-KM på Brohof nästa helg, möjligtvis. Nyöppnade. Att man... Puttingbanan. Ja. Mm. Du som hänger där ute, eller du har jobbat rätt mycket på sistone, va? Jag har filmat lite sådär, men jag har inte dratt igång arbetet. London? London har varit två gånger på lite workshops bara. Så. Jaha, ingen film? Nej. Nej, jag känner fan, det är glamour days. Nej. Inget sånt. Nej, då får man åka ner till Skåne. Ja, bra. Men har du lirat, du har testat puttbanan? Jag spelade igår och i förrgår faktiskt. Det har varit jättekul. Vi har varit ett sån här stort gäng på så här 8 personer som har gått ut och bettat lite på puttingbanan. Det är kul alltså, ja, ska, 18 hål. Det ska bli spännande att säga, för jag upplever ju ofta att de där Himalaya-grunkorna är rätt så tomma. Det har inte varit på Visby, men liksom att det är säkert samma Haninge som ju säger att de är en idrottsklubb. Och Brohof är golfnörd. Mm. Alltså, men på Haninge tror jag verkligen att man, eller på Brohof menar, kommer man ju verkligen använda den. Ja, men det är kul, för det tar ju bara liksom, om man är två personer, tar det bara en halvtimme och går runt. Så ja. Man kan ta det innan lunch, så käkar man lunch och så går ut och spelar. Ja, vi tar en puttingbana. Ja. Det är rätt kul faktiskt. Så det är många, nu är det många som står i klubbhuset med bara en putter och en boll. Det är roligt. Plötsligt. Helt plötsligt. Ja, vi får se. Om det är nyhetens behag eller vad. Ja, vi får se. Men den är väldigt fin. Och den ligger fantastiskt vackert med utsikt. Och så så att det kan rekommenderas. Jag förstår. Hur stor är den här? Den är väldigt... Den är skitstor. Det är 18 hål. Ja. Alltså, jag vet inte hur många kvadrater det är. Men det måste liksom... vara många viktiga... Alltså, och den singelklipps ju varje dag. Liksom, typ. Ja, så jag hörde något sjukt. Alltså hur lång tid det tog för något visst antal personer. Nej, vi pratar ju helt... Vi pratar ju två banarbetare till. Ja, spännande. Fast det finns mycket roligt man kan göra på sådana här. Får jag ut och kolla på den. Vi ska faktiskt börja med livgolfen. För Dustin Johnson vann den stora chokladkakan den här gången. Är det samma trofé varje vecka? Är det det? Eller varje trend? Jag vet inte. Det måste det vara. DJ vann i särspel med Aniban Lahiri och Jocky Nieman. Och lite, alltså, det blev ju väldigt spännande tävling faktiskt. Mm. Jag kollade en hel del och måste ju säga att alltså, det är ju oerhört cringe mycket. Men det är lite, alltså Fairty hjälper ju en del alltså. Han är ju bra. Han är bra. Kollar ni något eller? Jag kollar bara lite efterhand den här gången. Jag kollar ingenting.
Nej, jag kollade inte, men man önskar ju nästan att man gjorde det, för det såg ganska spännande ut. Ja, men, jo, men det var som sagt tre så här spel och det var ju Westwood var också minus 15 ett tag, och Cameron Smith också, han hade någon, han var tvungen att göra någon skogspar för att hålla sig kvar minus 15, men lyckades inte med det, så att det var ju väldigt, väldigt spännande upplösning. Och, one for aces. Ja, tredje rad. Och där kan man säga att draftsystemet funkar inte riktigt, va? Nej. men det är några saker som man kan notera om man liksom granskar det lite grann. Det skiljer på 54 hål 31 slag mellan första och sista gubbe. Det, ja. Det är inte bra. Såg ni han som kom sist? Nej. Hans första två varv var ju 87-63 eller något sånt där. Bra betalt han får, bra betalt. Ja, men alltså 24 slags skillnad på första och andra varv. Det är inte klokt. Alltså. Men det måste ju vara en hel del dead man walking på den, i den ligan, eller hur? Alltså ja. Så många som de egentligen inte vill ha det. Men jag fattar inte hur det här fungerar riktigt med då när Stenson hoppar av och de får in den där Sergio Alcurdi eller vad han heter, den här 18-åringen. Men står de bara och väntar där liksom, hoppa in? Eller har de betalt? Jag har en teori om att Sergio Alcurdi då, bara om ni inte har hans meriter så här top of mind, man kan inte ha det så första från Mellanöstern att klara kvalgränsen på en Deep World Tour tävling. Mm. 18 år skulle fylla 19 gjorde de en stort nummer av. Jag tror han är Liv Golfs Jeff Knox. Framtiden? Nej, eller vad han, Jeff Knox bagage. Ja, den han som alltid kommer in och spelar. Han är anställd för att vara Jeff Knox. Ja, det är min teori bara. Det är inte dum, det är ingen dum tanke. Nej. Men har han blockerat sig från att vara med i alla DP World Tour eller PGA Tour tävlingar för all framtid nu då? Det vet vi, ja kanske. Det har väl inte de bestämt? Eller liksom, de har inte sagt att man inte är avstängd för all framtid. Nej, det är väl kontraktet kanske. Ja, nej, Deep World Tour har nog inte sagt det igen. Nej, det har de håller på att reda ut det. Vi kommer till Wentworth snart. Men det är intressant ändå att det är just det han, om det nu är den 48:e. Alltså det här är ju det att det är lite svajigt. Mm. De är väldigt, väldigt långt ifrån världsranking poäng när det är en väldigt oklar kille kan komma in på det här sättet. Ja. Men som sagt, man ser så här, Hudson Swaffords lag till exempel. Alltså hela det. Gud vad de vill ge många sparken. Mm. Hur många till tror ni kommer in i LIV innan det här året till slut? De borde ju försöka fylla på med 10 till i varje fall. De säger att det är slut. Ja, alltså de borde ju vilja göra det. För det är ju, som du säger, det är ganska... Alltså det är inte dåliga spelare, men det är ju ganska stor nivåskillnad på sämsta och bästa gubbarna. Ja, det är det som är problemet. Men nu, alltså grejen är, jag tyckte... Jag har sett rätt lite på tävlingen, men jag tittade lite mer igår för jag hade det liksom på mig när jag satt och jobbade. Och det kändes som att Dustin brydde sig lite mer för att slå Neiman och Smith för dem är lite roligare än att slå Brandon Grace. Liksom. Ja, det är nog kul för honom att det, när det kommer lite bättre spelare. Ja, man märker ganska mycket nu på leaderboarden igår att det var de bästa spelarna i toppen. Jo, ja, men precis. Och det är de... Som hade en hög världsranking som... Men man kommer ju till det här... jag pegar av toren och blockar och allt det där, men det är ju väldigt långt från världsrankingpoäng, den här ligan. Ja, det går ju inte. Det går ju inte. Har ni kollat DJs världsranking nu? Nej, jag har inte sett... 21. Ja, det går ju fort. Ja. Vad var han innan i år då? Han halkade väl ner från topp 10 i somras. Ja, alltså... Ja, det går fort då, ja. Men det var ju någon, han Nosferatu på Twitter som är så här, han kallar sig världsrankingguru. Han hade ju gjort någon sån här graf på det, så man kan kolla hur alla kommer falla ur så här. Så att. Men som sagt, många dead men walking kommer att vara i lagen när det skiljer 31 slag. Ja. Ja, en liten annan teori, du som gillar Korn Ferry-touren. Kan du gissa på course rating hur mycket svårare banan som spelades denna veckan på Korn Ferry var en livbanan? Hur course mycket rating, ja, alltså course rating är alltså i slope-systemet det antalet slag över par är det ju ofta på torbanor som en scratch-spelare väntas gå. Va, de vann på 21 under tror jag va, på Korn Ferry. Och han, den var, okay, den var svårare på Korn Ferry alltså. Nej, 58 hål. Eller de spelar väl bara 54. Ja, men vi ger facit direkt. Ja, bra gissat. 4,2. Det International Live Boston har rating 73,5 och Victoria National 77,7. Oj! Så det är ganska stor skillnad. Och det är ändå, alltså över, om man tar liksom snitt på per varv så är det ju samma score.
de skjuter. Skåren är ungefär samma, ja. Men jag menar, nu är det ju bra spelare med. Men för att jag har funderat lite på det här, för att jag har försökt få information om hur långa banor spelar de. Längden ungefär samma, lite kortare här i Boston. Och sen så tog jag en exempelbana för att 3M, tror jag det är, som har TPC Twin Cities. Den har ju varit så hånad som en bajstävling. Av antingen en livbåt eller Greg Norman, jag minns inte vem. Men då kollade jag på den också, den var ju också svårare än den här. Så man ser ju att de har mjuka griner. Men det, den här grejen som jag tycker ändå på PGA Tour, jag har en liten take på att de har spelat lite hårdare år hela tiden. Och att vi fans gillar det. Ja. Här är det ju så här, okej, nu tar vi hand om spelaren, ni ska få det mjukt. Och så också sänka korgen till gamla gubbarna när de ska spela basket. Exakt. Så det såg inte ut som det var liksom svårt uppsatt på liv heller? På något sätt. Nej, men alla tre träningar har man bara, eller fyra, hur många har varit? Fyra kanske. Det känns att grinerna har varit mjuka. Det kan man ju se på tv, men man vet ju inte, för de säger ju inte så mycket om hålen egentligen. De har sina flyovers såklart, men det betyder ju ingenting. Det är som att ha en flyover på Bryhov, de spelar inte svart tee för det. Nej. Ja, men bara en grej att bevaka lite. Ja, det är intressant. Det är det faktiskt. För att jag tror... Vi gillar ju att se svår golf. Ja, men, alltså, jo, men blir det färre Westwood i toppen och fler Gooch och Neiman och Smith, så kanske de kan börja. Men de försöker ju liksom profilera sig som liksom live to we are louder och allt det där. De vill a lot of birdies. De vill kanske att det ska vara liksom så här mycket birdies, så att publiken ska liksom skrika, som går där skrika och... Jag tror de tänker så. Nu såg du så lite, men jag har den här känslan när jag tittar på... Det var ju en kille som blev träffad i bröstet, Trump-supporter såklart, som berättade om att jag tycker Liv och PGA ska... Det var som att han har fått en lapp. Kan du få fram det här? Det är så det är. Jättebra. Men för mig så blir det, när man ser på Liv, det är därför Fairty har varit så bra, för han ger en viss äkthet i sin, liksom den karaktären han är, men... Det är lite som i Så mycket bättre när Kasper Janebrink kommer in och säger hoho, är det någon hemma? Och man vet att alla är på utflykt, och så ska man fejka att han kommer in i ett tomt hus. Lika mycket fejk är det. Alltså de, ja, men det är ju fejk. De fake. Som går på det här. Nej, men det är löjligt. Kasper Janebrink är alltså, Så mycket bättre också. I New Jersey där, när Stensson vann, då var det folk, det var ju inte så många människor som gick runt bollen. Och då var det någon som skrek, alltså ibland, go Stensson, we love you. You love your spoon. Det är precis som man fått ett cue card liksom. Stenson, when he plays, he likes to hit his spoon. Så de bara, Stenson, you love your spoon. Alltså man bara, varför skriker man inte på en golftävling? Ja. Sen har det inte kommit ut hur gratis ölen var heller. Men roligt. Nej, men det känns som att det är lite fake här och var, men som sagt, jag tycker... Det är lite Bagdad Bob. Lite Bagdad Bob, men jag tycker ändå det var en ganska kul tävling i år, för att det är bra spelare nu. Det är helt klart så att det var ett bra start. Och rapsändning. Och rapsändning. Pacingen med anslagen är bra, det gillar man. Nu, till griniga gamla gubbar. Gary Player. Det gillar vi. Golf Saudi sponsrad, kanske inte längre. Eller? Nej. Vi får se. Du såg vad han sa, va? Ja, du har inte sett det? Nej, jag har inte sett vad han har sagt, men... Men han började, what sort of tour is that? Började med 54 hål, ingen cut, en lagtävling ingen förstår. Och sen så en tour för dem som inte har någon tro på sin framtid. Han har ju en poäng. Men samtidigt åka runt och med den där Saudi-touren, damernas Aramco Series och göra reklam. Han har varit på alla dem. Och liksom golf, är det nu att de sparar pengar och klipper 80-åringen eller vad har... Och sen fullkomligt... Han har väl inte signat upp på den här touren. Fullkomligt kastar Stenson under bussen och säger, don't blame Stenson for going, he had no money so he had to go. Bara sådana drive-by shooting. Den är taskig. Ja, den är jäkligt taskig. Ja, men det känns ju som att det är någonting i det han säger. Så här, att det är många av spelarna som är så, liksom, de kanske inte tror så mycket på sin framtid. Men sen så är det ju många spelare också som garanterat hade haft en bra framtid på PGA-touren. Alltså typ Cam Smith och precis. Neiman. Absolut. Absolut. Så det finns ju undantag. Men de som inte har något PGA-tourkort nästa år, de förstår att de... Ja. Ja, nej, vi följer den utvecklingen. Jag tänkte på en annan grej. Det ligger i slutet av september. Men i och med då Neiman och Smith och de här, hur ser det egentligen ut för Trevor Immelman?
Så jag var inne på President Cup standings. Oh. Hideki, Sanjay, Corey Connors, bra mitt och Pereira, Adam Scott spelat bra på slutet, Tom Kim. Alltså, topp 6, helt okej. Okay. Men absolut. Det är ju sen. Det är ju sen. Ja. Cool. Bredden har försvunnit lite. Ja. Mm, alltså, de här kan ju... De här de är bra, kan ju slå de där 6. Absolut. Absolut. Men nästa 6 som kommer, de kan inte slå nästa 6. Det känns... Nej, så är det. Och gud vad litet det var. Vad står det? 6 respektive 7 september, så den här veckan, så kommer Captain's Picks, Trevor Immelman och herregud, vem är det? David Slav, va? David Slav. Ja, kommer med sina picks. Mm. Ja, det blir det. Vi ska gå vidare med en annan tävling i lag. VM för amatörer. Adam Wallin, coach Johnny Eriksson, nästa i bild. Och sen fortsätter vi från vänster Tobias Jonsson och längst till höger Ludde Åberg. VM-silver i Frankrike. Vann, gjorde Italien 32 under par. Blott 1 slag bättre. Ja. Alltså lite. Men ändå guld och silver i VM. I VM. För lilla landet från norr. Mm. Det är bra. Fantastiskt. Är det någon du har lirat med av de här kidsen? Ja, Tobias Jonsson, han är ju från Haninge Strand. Jag tänkte det. Det är ju close by. Ja, så han har jag spelat med liksom lite för några år sedan och sådär. Alltså han har ju blivit jättebra senaste året, typ. Kanske 1,5-2 åren då. Är han college också? Ja. Vilken skola är han på? Ja, han gick på någon division 2-skola som inte var jättebra först. Och sen har han bytt till en division 1-skola som... Alltså inget märkvärdigt heller. Nej, men draft... Eller han blev pickt uppåt liksom för att han... Som Vincent. Ja. Han blev Vincent blev också. Ja. Ja, ja, men sen så... Vincent börjar ju på Florida State sen. De är jättebra. Ja, ja, ja. Men han har spelat på en lite sämre division 1-skola. Men liksom gjort det hur bra som helst. Så han... Alltså, han skulle ju kunna spela vart som helst. I ett ännu finare lag så att säga. Ja, verkligen. Men sen så, det finns ju massa olika regler på hur mycket man får transfera och sånt där. Så jag vet inte vad han gör nu. Finns det ett tak? Ja, ja, alltså om man transferar, det är något så här, man får, inom en division får man typ inte transfera 2 gånger. För då torskar man ett års eligibility och så får man inte spela. Aha, okej. Okay. Annars skulle det bli ett sånt... Det går inte på. Man spelar mitt i säsongen. Men sen med det här, man får ju ett 5:e år med det här med covid och allting och sånt där. Så det är ju massa regler som har ändrats lite och sånt. Ja, så jag vet faktiskt inte hur det är. Det är en del som är på, inte Ludde på covid-året till och med. Texas det är möjligt. Ja, det är... Känns som han har gått länge på college nu. Han är väl 0-0. Jag tror han kör sitt 4:e år nu. Kanske är 4:e, kanske är sista riktiga året. Alltså, sista i vanliga fall, sista. Mm. Ja, bra. Vi ska puffa lite för årets roadmovie där vi har kommit till Åtvidaberg och Villa Baro. Vi har kommit till Villa Baro. Nu ska vi käka en 3-rätters middag här inne på restaurangen och så blir det golf i morgon bitti. Vet ni vad nu, Lasse och Johan? Det här är lite bucket list för mig. Sen jag var liten och läste golftidningen så läste man om Långa Sjö. Ett av de, vad sa du, 25 vackraste hålen i Sverige? Ja, utsedd av svensk golf förra året. Ja. Och lång par 5 längs sjön, det hör man nästan på namnet. Nu ska vi testa det här, som det ska vara, va? I vind. Ja. Lycka till. Ja, tack. Supervackert utslag, par 5, 14. Bäcken går på snedden över hålet. Det innebär att man kan karra med drivern över, men blir mask. Så det man ska försöka göra det är att gå vänster om bron och hålla den sidan av fairway med drivern. Det är dags för nästa superklassiker här på Åtvidaberg och det är Korta Sjö. 17:e hålet spelas idag från gul 135 meter. Och blåsigt. Nu ser vi vad vi kan göra av det. You're playing with my heart, if I'm not mistaken.
Ja, Marcus Sundlöf, dina gamla hoods. Jajamän. Du är lite nostalgisk, eller? Ja, absolut. Jag gick i gymnasiet där. Så, men jag har inte spelat där på ganska länge. Nej. Och de har ju gjort om jättemycket och sådär. Så det skulle vara kul att komma dit igen. Ja, och ja, vi fick ju, det här var en liten teaser. Hela ligger ute på YouTube-kanalen som förra onsdagen. Nästa onsdag, på onsdag, så kommer Växjö, nästa destination är det här. Men det här gamla trädgårdshotellet och gula byggnaden vi såg. Men nu har de ju byggt till den här flygen, nya flygen med... Ja, exakt. Liksom det här jaktrummet och yogarummet och liksom gym och så är det verkligen fint boende och bra käk. Och sen på baknian som jag lade med i den här teasern, det är ju några klassiska hål. Ja, jag tycker sista nio är jättebra. Sen så jag är lite partisk, tror jag, för jag har spelat där så mycket. Men jag tyckte när jag var där att sista nio var bra. Ganska tuffa också om man körde längst bakifrån. Ja, det kan jag tänka mig. Vi spelade gul. Ja, men sen att första nio var lite mer intetsägande kanske. Men ändå några bra hål där också. Ja, en del kul hål där också. Mm. Och så har de gjort om lite grann också. Men sen, det jag tänker på när jag har spelat långa sjö, för det har du också läst med golftidningen. Har du spelat här eller? Jag har spelat här för många år sedan. Men jag kan bara tänka mig när det är hålet öppnar på 60-talet. Mm. 460 meter, alltid motvind, vatten hela vänster. Alltså det måste vara så sjukt spektakulärt. Ja, verkligen. Jag kan inte komma på ett 60-talshål som är lika spektakulärt. Som är alltså så gammalt att ha den. Alltså det är ju helt otroligt. Nej, jag får bygga en bana så där. Det är inte ofta man får heller. Nej. Nej, men det är häftigt. Fräscht med ekar på golfbanor. Ja, det är härligt. Ja, det är det. Uppväxt så där gammalt. Men jag gillar ädelskog, så vet jag att det finns vissa av de här moderna golfbanarkitekterna som tycker att det blir ett bra bord av det. Jo. Men ja, nu mina vänner, är det dags för det här. Ja, det är ju föreslaget av många av er tittare att vi ska döma shorts på Live Golf, men det känns alldeles för enkelt. Så jag tänkte så här, nu när panelen ska risa av rosa olika golfföreteelser, att vi ska börja med fem olika spelares bärande av shorts, om det är fridropp eller plikt. Och då har vi från vänster Graham McDowell, Louis Oosthuizen, Phil Mickelson, Lee Westwood, Sergio Garcia. En snabb svep här över. Någon som är sugen på att börja. Ja, jag börjar med att plikta McDowell, för han har svarta strumpor i vita skor. Det går inte. Ja. Det får man inte ha. Nej. Och sen Oosthuizen är också plikt, för han har inte korta strumpor och han har inte långa strumpor. Nej, just det. Helt fel. Ja, bra. Sen så, Phil, det är fridropp. Ja. Westy. Nej, det är plikt. Alltså, det är plikt, för det kan vara ganska... Det kan vara snyggt med långa strumpor, men inte... Han har ju... liksom för klassiska skor för att det ska funka. Alltså, har man typ... har man typ någon så här Air Max-variant så funkar långa strumpor, tycker jag. Ja. Så det är plikt. Och Sergio. Ja, det är fridopp. Det ser bra ut. Men det är svarta strumpor. Men han har svarta kläder. Ja, svart det är sant. Där kommer man undan. Okej, du nickade instämmande. Ja, jag tycker det är så jäkla bra analys. Alltså, vilken klockren. Nej, men allt sitter ju i strumporna när man har shorts nästan. Ja. Det är liksom det. Men jag tycker de här, Graham McDowell, lite för korta. Och Sergio lite för korta för han. För de, liksom så här, nej. Jag gillar inte att spela i shorts överhuvudtaget egentligen. Men det har han också med skorna att göra, som du säger. Har man sportskor, lite så här sportiga skor, så där, då kommer man undan med shorts bättre. Men ett par... Nej, det där är Westwood. Nej, det är någon form av hybridvariant. Ja, men det ser ut som vita Premier Series nästan, va? Ja. Är inte det? Och sen så har han på ett par långa tubisar. Ja, det är inte så snyggt. Nej. Men det här är ju någonting för skriptningen nu, för märkena, och liksom börja tänka på, okej, snygga shortsvärlden här. Nu måste vi börja tänka igen. Exakt. De har ju helt glömt bort det här. Ja. Ja. Alltså det värsta som finns med shorts, tycker jag ju, som har varit i USA. De har ju, i USA så kör de ju lite längre, lite mer baggy liksom. Mm. Ja. Och då händer ju att man får shorts som är liksom, alltså de går ju ner till alltså mitt på knäskålarna typ. Det är ju det värsta som finns alltså. Ja.
Men andra, det var ingen här som hade det i alla fall. Å andra sidan så är det tycker jag är jobbigt med shorts. När jag står och puttar vill inte jag se mina knän. Jag är helt störigt alltså. Ja. Då vet jag liksom, det blir något fel. Alltså. Ja. Nej. Och sen där med svarta strumpor, det var någon som spelade i USA. Så det, vet du, man känner igen att det är golfare kommer från Sverige. Nej. De har svarta strumpor. Ja, just det. Det har de aldrig i USA. Det är sport, det är en idrott liksom. Ja, har sport, vita strumpor liksom. Ja. Så att, nej, svarta strumpor är svårt. Ja, jag tänker så här... när det gäller frågan att spela i shorts, alltså damerna spelar i shorts, Michelle Wie och Daniel Kang spelar i hoodie 5 år innan Justin Thomas, alltså, så att själva den principfrågan är ju, men det är ganska lågt hängande frukt för Greg Norman och så här, golf but louder, vi får spela i shorts. Ja. Tror ni PGA-touren, de kommer aldrig få spela i shorts nu? Nej, nu är det kört. Nu tar de bort det från träningsvarven också. Eller? Ja. Ja. Men tjejerna har ju mycket mer snyggare kläder tycker jag än vad herrar har i golf överhuvudtaget. De har mycket mer att välja på. Ja. Mycket fler märken som är snygga. Ja. Liksom. Men jag tycker det börjar bli bra, alltså bra kläder på killarna. Ja, men det kommer. Verkligen. Bra. Jag hade tagit ner den här till, för att jag la ut det och sen var det någon som sa emot på Twitter. Och så tänkte jag, men då är det en bra friloppalplikt. Och vi önskar ju Henrik Stensson givetvis god bättring vid sin yrsel och nackont. Vi vill ju att han ska må bra såklart. Men det hindrar inte från att han kommer med i friloppalplikt nu här. För att jag följer ju noga här då. han har inspelningsvarv, så lägger han då Champions League Anthem. Till lägger Champions League Anthem till sin putt här. Är det liksom humor och självdistans då sen är fridropp eller tönt då sen är plikt? Ja, men jag fridroppar nog. Ja. Det är väl eller det är inte kul kanske. Men när han kommer undan ändå. Ja, okay. Absolut. Vad säger Henrik då? Nej, jag tycker det är töntigt. Mm. Han är större än så, Stensson. He's better than that. Ja, precis. Ja. Nej, man får börja klippa sönder grejer för Poulter istället eller någonting. där med squad goals, alla såna lag, jag är som en kapten och allt sånt. Chilla med det där. Titta på Dustin Johnson. Håll bara käften. Mm. Det är därför alla gillar DJ, för han håller käften. Ja. Men. Vi går vidare till den här grejen då. Det är dags för Wentworth på DP World Tour. Och 17 spelare från LIV ställer upp. Och Deep World Tour har gått ut och sagt, ni får inte spela Pro-Am, det tycker de ju bara är gött. Har inga livloggor helst. Och måste de ha enligt deras kontrakt med precis, LIV? Precis, så det blir ju spännande att se. Och sen så kommer de inte placeras i tv-bollarna och sådär. Men är det rätt? Ska inte fansen få vad de vill ha? Alltså att vi har Ian Poulter och McIlroy i samma boll. Och vi har Billy Horschel och Patrick Reed i samma boll. Ska vi inte få det istället? Vad säger du om det? Fridropp eller plikt? Det är frestande. Det är otroligt frestande. Ja. Men på sikt, nu är det för infekterat. Eller kanske just därför. Du ger upp att de fridroppat dem. Nej, ja. Nej, jag tycker de ska få spela. Jag vill hellre se dem i tv-bollarna, såklart. Ja, det är klart. Ja. Man får ju tänka på fansen. Ja. Ja. Vad säger du, Marcus? Ja, jag säger nog samma sak. Det är lite så här, både och för DP World Tour också. Alltså, de tjänar ju på att de får så bra tv-bollar som möjligt. Men sen så kanske de får lite hat för att de tycker att de borde stå emot kanske på något sätt. Mm. Men såklart. Vi vill ju helst se alla de bästa spelarna. Ja. Nej, de här spelarna är ju förbjudna att lägga ut Instagram-grejer från LIV-touren. Ja. De får inte hålla på att lägga ut sociala medier. De får inte ge intervjuer heller. Nej. Så vad händer då om Abraham Anser vinner och skulle stå på 18-åringen? Ska han inte prata? Han får inte prata. Ja. Det är liksom... Det blir ju väldigt spännande. Det är det som är... Det, ja, precis. Fan, man undrar ju lite hur... De verkar lite skraja också för att de är så... Alltså det är det jag menar med Dustin Johnson. Han är så stor stjärna så han kanske kan hålla tyst. Men alla andra är så himla... Joakim Niemann kommer att säga det största som har hänt. Fastän du vann på Riviera och Tiger gav dig pris. Alltså, är det här det största som hänt dig verkligen? Alltså... Nej, ja.
Jag vet inte. Vi går vidare till med lite glädjeämnen för svensk del. För Frida Kinhult sköt 66 sista dagen och hon var ju femma. Men sen började ledarna och hämta hem lite. Så då blev hon delad sjua till slut. Mexikanskan Gabby Lopez vann efter birdie 16, 17, 18. Läckert. Vann tävlingen Dana Open i Ohio. Och Henrik Norlén, snart dags för Maja Stark. 2 veckor bort tror jag det är. Portland. Det längtar vi efter. LPGA-debut. Ja. Ja, det ska bli härligt. Ja. Och så går vi vidare. Det är debut hon har vunnit på LPGA. Ja, ja det har hon ju. Men LPGA, nu menar jag som är vän och i USA och allt det där. Hon har redan vunnit på LPGA. Det är därför hon har kategori. Helt korrekt. Jaha, så ska vi till Danmark. Har ni varit i Himmerland där i... Nej. Nej, jag har aldrig varit där. Nej, men Made in Himmerland vanns i varje fall av Oliver Wilson. Andra segern tror jag. Han var otroligt bröd. Ja, snygg trofé den. Ja, det är dansk design. Och bästa svensk, Rickard Karlberg, 15:e plats. Det första gången jag vinner på 7 år eller något. Ja, det var det. Han var väldigt känslosam. Ja, verkligen. Fint. Sen ska vi på tal om, har ni varit där? Har ni varit på Castle Course, Åland? Nej, jag har inte varit på Åland. Men jag vill gärna vara. Ja, jag med. Ja, alltså, bra. För grejen är, det kostar ju 200 någonting att åka över med bil. Bara för att de räknar med att ta hem allt på tax-free. Så det är inte som att åka till Gotland. Det är svinbilligt att åka till Åland. Och sen så är ju den banan, ja, den är ju lätt topp 3 i Finland. Men den är ju säkert topp 10 i Norden, garanterat. Otroligt bra. Ja, nästa sommar. Definitivt. Ja, det är en bra utflykt. Det blir bara synd, man kan inte åka fram och tillbaka, så man kan inte göra den där, liksom, om man kan ta en mördartid i båt och så komma hem. Man måste ju bo över i, men det är okej. Vann där med slottet i bakgrunden, gjorde fransyskan Anne-Charlotte Mora. Hennes första seger på lätt och väldigt förtjust i konditor yrket och duktig på sånt där, så vill man inte tips på hur man lyckas med lagen i sin milföj, så är det henne man pratar om. Märks att jag var speaker på Europatouren förut? Märks att du har läst på om alla spelare. Ja, så vill ni nog veta något mer om den här tavlan här, så. Nej, men det som var roligt var ju att Lisa Pettersson nådde inte hela vägen fram den här gången. Tvåa igen, men superkul. Ja, jättekul. För att jag har spelat med många av våra bästa tjejer och Lisa kan verkligen spela golf. Ja. Så hoppas hon kan liksom förstå det själv nu också. Jo. Otroligt bra. Och så Emma Spitz då, sin andra proffstävling som var topp 10 i världen. Just det, hon... Fyra denna veckan. Väldigt kul. Ja. Sen ska vi avsluta med lite Korn Ferry. Jag fick inte med han med mustaschen. Såg ni han på sociala medier? Unga killen som funderar på att sluta för ett år sedan och nu var klar för PGA Touren. Will Gordon. Ja. Vad sa du? Will Gordon. Nej, en annan. Carson. Han har ju dubbelnamn. Men jag ville bara på tal om Korn Ferry ta upp den här Kiradek-intervjun. Såg ni den? Nej, jag såg inte den. Han klarade inte kortet. Nej, han var ju 2 efter 2 varv. Sen så öppnade han upp sig så här jättemycket och sköt 81 runt 3. Så föll ju totalt då efter att ha klarat katten. Men, ja. Han pratade, låter som att vi är väldigt pro-liv på många sätt här. Men han pratade ju om ensamheten i USA. Och att det är bara hans caddy han kan prata med. Och att han tyckte det var riktigt jobbigt. Och... vi har inte nämnt det så mycket men tidigare i programmet, men Cameron Smith, alltså Australien, nu kan man ju håna det. Det är en tävling och det kan lika gärna vara 3 tävlingar i Saudiarabien om 2 år. Alltså, men jag tror att det är nu rätt lätt att övertala någon som är 25 timmar flight hemifrån. Och ja, och när alla inte. Ens liksom... från samma land har gått i liv också. Ja, jo. Ja, men sen, men det är ju skillnad också. Cameron Smith pratar ju engelska. Så att han tycker ju bara att inte kunna prata thai med någon. Är ju... Ja, precis. Men väldigt, ni letar upp den här väldigt stark intervju. Det är sådana saker man inte tänker på såklart. Ja, nej, men oerhört stark intervju med honom var det verkligen. Han gillar vi ju. Kiradek älskar man ju.
Såg ni hans, vad heter det, Brandon Matthews? Driven, ja. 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 Ja, jag såg det. Ja, men det är ju det som är med PGA-touren, att alltså, det finns vissa rättigheter, då kan jag lägga med ett klipp. Men jag kan inte lägga med det klippet. Ah, okay. Förklara, vad gjorde han med Brandon Matthews? Ja, men det var ju liksom, de var ute på Instagram och så var det en daglig par fyra så här med vatten. Cape, hela runt vatten. Ja. Och så stod det liksom en conservative line, det var liksom rakt fram i fairway. En aggressive line, det var liksom över vattnet lite grann ut på fairway där som hade kortare kvar. Och så hade Matthews, hans medspelare hade liksom slagit den lite över vattnet. Och så var det typ någon i publiken som... Lite full också. Ja, som bara, that's an aggressive line typ. Och Matthews bara, I'll show you an aggressive line. Och det var liksom sista hålet. Han hade typ redan missat katten. Nej, han behövde göra eagle. Så fanns en anledning för han behövde göra eagle för att klara katten. Och så han bara, I'll show you an aggressive line. Så flyger han den över och landar på green. Jag vet inte, alltså det var väl kanske... 15 feet tror jag de sa. Alltså, ja, du vet. Ja, men hur lång carry kan det vara? 300... Alltså... Jag tror det var 370 yards va? Hålet, alltså till pinnen. Så det måste ha varit en carry på 350 yards i fall. Ja, hålet var 470 meter runt. Liksom. Ja. Jag frågade Vincent, alltså, för han spelade i den tävlingen, så frågade jag liksom, hur sjuk är den här linjen? Ja. Och han bara, den finns inte den linjen. Nej. Men du som ändå är ett ungt proffs, Marcus, visst finns det spelare, för att han tydligt krämar ur med Brandon Matthews i den här svingen. Ja. Men hur många är det som har de här 30 meter? För det kan inte vara alla som har den här extra fjädringen. Alltså 30 meter mer än vanligt där? Ja. Alltså jag tror väl alla har, eller inte alla, men de flesta har ju liksom en extra växel liksom. Ja. Men det är inte 30 meter extra. Sen så slår han aslångt från början redan. Ja, han gör det. Ja. Men de allra flesta har väl liksom en sving som går typ 15 meter längre kanske. Ja. I alla fall. Ja, det är användbart. Jo, men det är användbart. Ja, men det är också någonting man tränar på. Jo, precis. Ja, det är det. Ja. Nej, men för det är kul att höra. För det, jag frågade Simon Forsström där, som hur mycket i en järnsjua i höjd kan ni... Och det är så här, ja, men vi kan apexa 10 meter höger lätt. Det är sådana grejer som vi vanliga som bara försöker... Vi spelar ju med ett stockshot hela tiden. Absolut. Gud, du är gäst i T-party. Vi har en annan grej vi måste prata om. Henrik gjorde en extraordinär sänkning. Alla er som har funderat över nya handicapsystemet. Ja, om man har 10 bättre... Vad hade du? 46 poäng? Ja, precis. Ja. Då sänks alla de 20 runderna som är på i min golf känns, sänks ner 0,2. Ja. Och om man har mellan 7 och 10 bättre så sänks allting 0,1. Ja. Jag hade ingen aning om det här. Nej. Det var en chock alltså. Alltså, men, och det var på Castle Course? Det var på Castle Course. 74 slag. Ja. Riktigt bra. Ja, och det var handikapp. Jag hade då 11 någonting, gick ner till 8. Ja. Det var en bra runda. Men det är roligt att få den där kanonrundan. Ja, men det, nästa är det, runda var inte... Är det pers eller? Ja, det var faktiskt personligt rekord. Ja. Roligt. Ja, det var faktiskt roligt. Nej, men det var bara så, för vi smsade om det. Jag tänkte så här, nästa gång du är tillbaka måste jag prata om det. Att det är en grej jag inte ens visste fanns. Nej, inte jag heller. Helt sjukt. Ja. Men jag var tvungen att googla upp det och så såg jag, fan. Ja, men 74 när man har 11 i hand, det är helt galet. Ja, jag har haft bättre. Så att det, men, jo, men jag har varit en tung säsong, så att det var väldigt skönt att få. Du släppte det. Jag släppte det lite, Men nu är du nära där du ska vara. Du ska ju ha 6-7 någonting. Vad har du? Plus 6-7 någonting? 4,9. Ja, men det är bra. Det är bra. Det är hyggligt. När ska du tävla nästa gång då? När det inte är Kåren Winstad som gäller? Jag ska spela en minitortävling på Askersund nu på fredag. Måste spela den. Den verkar så fin. Ja, absolut. Sen så har jag typ 2,5 veckor ledigt. Sen så ska jag kvala DP-kvalet i Danmark. Ja. Mm. Lyngbygard. Okej. Okay. Det var det för banan. Vilken ö? Är det på Själland eller är det på Jylland eller är det på... Ingen aning. Ingen aning. Det är tur vi inte har några danska tittare. Norsk geografi, vi skitbar på. Hej Norge, alla som tittar där. Stort tack för att ni kom, kära vänner. Ja, tack. Solen skiner, för att säga om det har gått upp från 5 plus som det var när vi kom hit. Så kanske man kan slå en hink också. Vi ses nästa måndag. Ha det så bra. Hej, hej. Välkommen till Tea Party. Gillar det här klippet? Klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationer. Tack så mycket!
Programmet presenteras av Titleist, Pro V1 och Pro V1 X.